God middag alla kära damer och herrar och cineaster och ja, mår ni bra? Skönt att få vara inne i skuggan. Hej, vad kul, vilka fina människor det är här. Roligt, vad skönt att få vara inne i mörkret lite va, i biomörkret. Men nu blir det ljus minsann här alldeles strax, för vi ska få träffa två kvinnor som är de som styr och ställer och beställer och ja. Och jag tänkte att vi, ja, det finns så mycket man skulle kunna säga här, för vi ska ju tala om filmen efter filmavtalet. Och det finns otroligt många frågor kring detta och synpunkter, och jag vet att väldigt många har initierade ställningstaganden och åsikter i ämnet. Så att jag tänkte att vi kör, och min ambition är att så många som möjligt ska få komma till tals av er som är här. Jag har förberett ungefär 32 frågor som jag inte kommer hinna med ändå. Och dessutom så gjorde jag det stora misstaget, ja, det som var faktiskt en fullträff. Att jag frågade på Facebook om någon undrar något om det nya filmavtalet. Och då fick jag jättemycket frågor. Så att här har vi oerhört mycket material. Så att vi kör igång direkt tycker jag. Och då vill jag börja med Anna Särner som är vd för Svenska Filminstitutet. En stor applåd. Hej Anna. Välkommen. Tack. Och så självaste kultur- och demokratiministern, icke att förglömma, Alice Ba. Nej, Alice Gunke va? Alice Ba Kunke. Ja, Kunke Ba, precis. Ja, just det, jag glömde. Du vet, jag kände dig från way back. Ja, och jag vet vem jag är. Ja, precis. Bra. Ja, men då tänkte jag att vi kanske ska börja med, alltså hur ser ni på detta? Alltså om ni bara börjar reflektera helt öppet kring filmen efter det nya filmavtalet. Ja, som ännu inte. Nej, men, och jag kan börja. Ja, du får därför igen. Att jag har varit statsråd nu i snart 9-10 månader. Och var det någonting som jag, när det gäller kulturpolitiken, och var det en fråga som jag hade talats mycket om och lyssnat till och vänt och vridit på, så var det filmavtalet. Så det var ju en fråga som jag verkligen hade väldigt högt på min agenda att vilja göra någonting med och ta tag i. Och jag kom in då i den här processen. Varför det? Varför var det så? Därför att det under flera års tid har varit stora diskussioner kring det. Och att flera, inte minst av de här diskussionerna blossat upp ju när parter hoppat av från filmavtalet. Och jag är så mån om svensk film. Jag älskar svensk film och vill att svensk film ska ha de bästa förutsättningarna. Så därför var det förstås glädjande att få gå in i ett departement, ta över ett departement och utveckla ett departement, och också gå in i den processen som redan var initierad, där man då hade ett påbörjat arbete som påbörjades av den tidigare kulturministern, och ta vid där hon slutade. Så det är i alla fall en ingång i det som just nu då är ute på remiss fram till den 3 augusti. Mm. Anna, vad tänker du? Nej, men jag tänker att vi på Filminstitutet så är vi 118 anställda tror jag. Förutom alla extraanställda, varav ungefär 20 jobbar med ny film. Och ungefär 98 jobbar med allt det där andra som är filmkultur. Film i skolan, film, alltså vår historiska film, filmarkivet. Vi har cinemateket, vi jobbar med filmen i alla dess områden. Och det enda som man har pratat om är ju de här 20% som visserligen gör av med 80% av pengarna, men som ändå gör en liten del av allt det som gör bra svensk film. Alltså film är ju en del i ett kretslopp som man inte kan glömma. Och då är det ju, har det varit ganska konstigt att ha olika uppdragsgivare. Att vi inte har kunnat, vi har haft två budgetar varenda styrelsemöte, är den gröna eller den blå budgeten som ska gälla nu? Den gröna, men låter jättebra. Ja, ja, och det är den statliga budgeten, och den blå är den då den kommersiella budgeten. Men det har varit ineffektivt och det har varit svårt att göra det här på bästa sätt faktiskt. Och därför tycker jag att det är en väldigt naturlig utveckling att man, om man nu tycker att film är så där viktigt, att man verkligen säkerställer att man kan dra nytta av filmen i alla dess former, och att man kan skapa grogrunden av talangutveckling och förståelse för film ute i samhället. Och
förlåt. Får jag bara lägga till också en sak som jag glömde min, varför jag också känner att det här är så viktigt. Filmpolitiken, har av någon anledning, har vi alla accepterat att det är ett politikområde, ett kulturpolitiskt område som inte har vikten av att antas av Sveriges riksdag. Det också. Nu äntligen har vi en diskussion om filmens roll i samhället och i politiken och i kulturpolitiken. Och det ser jag så mycket fram emot. Jag hoppas ju att de diskussioner som är så livfulla nu, vart jag än går här, nu är det ju liksom en liten krets som är här i Visby, så det är hela tiden många vi pratar om filmen som ett värdefullt kulturpolitiskt område. Mm. Och det är den statusen jag också menar att filmen ska ha. Det är, jag vill ju att det ska bli kulturpolitik, så får jag inte säga, men... jag höll på att säga diamant, men det är klart att alla kulturpolitiska områden är viktiga, men jag menar, filmen är värd... Jag tror inte att publiken just här kommer att säga det. Nej, men filmen är värd så mycket mer än att hanteras i ett avtal. Vad säger du nu? Ska hon twittra ut det med detsamma? Ja, nu ska jag. Filmen är värd så mycket mer än att hanteras i ett avtal där några få parter finns kvar och tycker om den. Filmen ska hanteras och tas av ansvar av Sveriges riksdag och regering. Och där måste jag säga att i morse så var jag samtalsledare för ett samtal om det säkerhetspolitiska läget i Östersjön just nu med överbefälhavaren. Och då kan man ju undra varför... Pratade ni om film då? Ja, och då är det ju just så. Det skulle man kunna ha gjort. Eller? Men det är precis det här att vi är liksom... Filmen har blivit en egen sektor som är så här, det är där borta, och sen så pratar näringslivet, pratar med näringslivet, och kulturen i övrigt pratar med kulturen. Jag tycker man ska prata med varandra, och det betyder ju att alla ska ju, om man har en regering och man har en politik, så ska ju allt ge varandra. Så vad jag gjorde, dels hade jag samtalet därför jag tycker just att man inte ska liksom sära samtalen. Men sen tog jag naturligtvis chansen. Så då sa jag till alla som stod på scenen. Det var PM Nilsson som är politisk redaktör för DI och chefen för Utrikespolitiska institutet och överbefälhavaren. Då fick de välja varsin film för att beskriva läget. Överbefälhavaren valde naturligtvis Bröderna Lejonhjärta som speglar kalla kriget på 70-talet. Och han höll en beskrivning som gav honom stående ovationer. Det var mest militärer där, kan jag säga. Men då fick de höra om svensk film och svensk kultur. Och det var inte så att han då valde någon amerikansk actionfilm, utan att han just valde det som, är som film är till för. Att vi ska förstå oss själva och varandra bättre. Men kan ni se någon utmaning med att liksom det blir en statlig filmpolitik? Många. Ja, till exempel. Nej, men en stor utmaning blir ju att nu ska det här hanteras och tas... Alltså ansvaret blir ju vårt, alltså politikernas. Och det är klart att det är otroligt utmanande och grannlaga. Jag hoppas ju att många politiker med mig tycker om att ta ansvar. Och tycker om tuffa och hårda utmaningar. Men jag förstår att ni tycker om det, men är det säkert att vi litar på att ni... Nej, det är inte säkert, men ni går till val var fjärde år. Ja. Ja. Och sen har vi Sveriges riksdag och riksdagsledamöterna. Och det är någonting jag fyller dem med mycket med nu. Att nu tar vi tillbaka det här politikområdet. Är ni redo för det? Ja, i kulturutskottet. Är ni redo för detta? För det här är på allvar. Så det är klart att detta är ingen enkel sak, men det kan inte bli sämre än vad det var. Nej, utmaningen är ju också, som det har varit tidigare, så har ju delar av branschen suttit i filmavtalet och bestämt hur det ska vara, och andra delar har varit uteslutna. Nu när då politiken har tagit över, riktar sig mot oss och säger ni ska utforma, så är det klart att branschen är rädda för att vi ska liksom köra över branschen totalt sett. Så det är ju väldigt viktigt att vi är tydliga i att naturligtvis kan ju inte vi skapa ett stödsystem som inte ska stimulera det som gör att svensk film faktiskt blir bättre och får högre kvalitet och svarar upp mot utmaningen. Det är ju sjukt stora utmaningar. Alltså det är ju en utmaning som är, man gör en omläggning samtidigt som hela branschen går igenom en kris som är gigantisk. Mm. Så den stora utmaningen är ju att få Finansdepartementet att också förstå att ge tillräckligt med pengar till film. Kommer de att göra det? Kan du övertala dem om detta? Det jag kan... det är en väldigt bra... jag förstår att du ställer frågan. Men så här är det. Vi får ju inte föregå några budgetprocesser. Men det som jag är helt trygg i, och som jag vet att jag har Magdalena Andersson med mig på, det är att det kommer inte bli mindre pengar till svensk film. Men svensk film behöver ju mycket. Och det är ju många som diskuterar. Men
Detta, och detta visste vi ju när vi höll på med det här arbetet, när vi skrev fram vår promemoria som nu är ute på remiss. Då hade vi förhandlat fram det. Det kommer inte bli mindre pengar till svensk film. Det är, liksom, det är förutsättningen. Och även då om det skulle bli exakt samma krona, nu bara ponerar jag, men om det skulle bli det, då har vi fallit en grund som är en bättre förutsättning att sen börja bygga på. Men det kommer inte bli mindre pengar, det är det enda jag kan säga idag. Mm. Men sen blir det då för inför 2017, som är ju det från 1 januari 2017, då är det ju den budgetprocessen som kommer inledas nästa år som egentligen då rör konkret det här arbetet. Vi inledde ju 2016 års budgetarbete och förhandlingar i januari, februari i år. Ni har ju tangerat det här båda två, eller i alla fall har Anna det, om den ekonomiska krisen i filmen. 80% av svenska filmer går med förlust. Vad ska ni göra åt det här då? Ja, alltså... Det skulle jag höra krislösningar som vi också kan skicka till Grekland kanske. Ja, och det finns ju... alltså kultur, jag tycker att det är väldigt viktigt att säga kultur, och jag anser ju verkligen att film är kultur, ska ju inte utifrån ett statligt perspektiv behöva överhuvudtaget motivera hur man ska gå runt. Det finns ju ingen som säger till teatrarna, ni ska gå med vinst. Utan kulturen har ju ett värde i sig, och det är värt pengar. Ja, och det där är viktigt. Och men det där är en resa att göra, för det är så vi har hanterat filmpolitiken vid sidan om i något annat. Ja, det där får väl de lösa. Och det är där vi tar in det i nu. Liksom. Så därför är det det jag menar, varför det är också en utmaning för politiken och för politikerna att fatta det. Fortsätt, förlåt. Det är precis det som är den stora utmaningen. Och det är klart att en höjning av biografmomsen gör ju att det blir ännu mindre kultur. Därför att man säger att man kan inte ha råd om man inte höjer momsen. Jag har respekt för att man inom statsfinanserna försöker hålla ett utgiftstak. Och jag tänker att nu säkerställer vi att vi får så mycket pengar som möjligt, ska vi jobba på. Mot er, eller med er. Alltså vi behöver ju tydliggöra vad filmen behöver så att vi får ett högt ingångsvärde. Sen kan vi ta upp den stora frågan, och den rör ju inte bara filmen, utan det handlar ju om e-moms på böcker och musik och allt vad det är för någonting, som jag också tycker borde sänkas till 6%, för det är vad kulturmomsen borde vara. Det är ju liksom ett större arbete, och vi kan inte göra allt på en gång. Vi måste först säkerställa att staten tar ett ansvar för filmpolitiken. Sen kan vi säga att staten i det allmännas tjänst också borde säkerställa att kulturen har tillräckligt mycket pengar. Mm. Det kräver lobbyverksamhet på en liksom längre perspektiv. Och jag tänker att enligt den undersökning som jag läste, jag tror att det var Idén, så har det bara två länder som har dyrare biobiljetter än Sverige. Och det var Schweiz och Norge. Är det någonting som ni funderar på att förändra? Ja, det gör ju inte jag. Utan det är ju inte vi som sätter biopriserna. Men är det bara Sverige och Norge som har? Det kanske du vet. Jag har faktiskt ingen aning. Men vi ligger ju på samma prisnivå som Sverige och Norge, så det är ju inte så konstigt. Men hur påverkar det? Är det någonting som skulle ändå kunna gynna svensk filmindustri? Att man förändrar liksom momsen till exempel? Ja, men det är klart att ju lägre ingångströskel det är till all kultur, desto mer tillgänglig blir den. Och det är ju en fråga om hur mycket man inom statsbudgeten anser att kulturen spelar roll. Alltså när jag hade det här säkerhetspolitiska samtalet i morse, då var Putin, han kör ju ett stort propagandakrig just nu, där han målar upp väst som det som är skälet till att öst måste intervenera. Och när jag har pratat då med några experter på området, så säger de, det du sysslar med, Anna, det är bland det viktigaste kulturutbyte. Vi måste ju prata med ryssarna i Ryssland för att få dem att förstå att det Putin säger inte är sant. Mm. Och det är ju så här, det är en investering som man skulle kunna säga skulle vara försvarspolitisk lika mycket. Men den traditionen har vi inte i svensk politik. Nej. Och det är nog en väg fram till det. Ja, och det handlar ju om att, precis som du säger, eller det du säger, det handlar ju om att
alltså prioritera upp kulturen i stort i svensk politik. Och det är ju en jätteresa. Men det du beskriver som, du tar Ryssland och utrikespolitiken som ett exempel, det är ju samma utmaningar fast i ett annat perspektiv i vårt land. Jag upprepar det på varenda seminarium jag springer mellan här i Almedalen. Men vi lever i ett land som är mer segregerat och mer polariserat än på väldigt, väldigt lång tid. Vi har stora utmaningar att skapa en känsla av sammanhang, att vi är samma land. Och dra med, ja, men filmen, kulturen spelar ju förstås en väldigt stor roll. Kultur och demokrati är varandras förutsättningar. Det är två sidor på samma mynt. Det är bara starka demokratier som orkar ha fri, orkar bära en fri kultur. Kultur som inte är fri är meningslös. Mm. Men kan staten gå in och styra så att filmen blir politiskt korrekt? Nej, och då finns det ingen mening. Kultur som inte är fri är meningslös. Mm. Så en stark demokrati mäktar med fri kultur, fri konst. Mm. Konst som ifrågasätter, konst som bara underhåller, konsten som den ter sig. Men om man styr konsten, då är det meningslöst. Mm. Så det politiken ska göra är att skapa förutsättningar för fri konst. Ja, det är min enda främsta uppgift. Precis. Så hur skapar man förutsättningar som kanske minskar glappet och kanske motverkar segregationen och minskar den här polariseringen som vi ser också i stora delar, inte bara i Sverige utan även andra länder. Hur ska man göra det? Det finns ju väldigt många sätt. Jag kan ta då i min, där jag gräver, där jag står. Jag bygger nu upp ett departementet innan jag kom dit var 75 personer, nu är vi ungefär 120. Eftersom jag har 2,5 tidigare statsrådsuppdrag så jag bygger upp ett kultur- och demokratidepartement. Det jag gjorde relativt snabbt det var att jag identifierade att vi behöver jobba med att bredda vårt urval när vi rekryterar. Så därför har jag ju ingått ett avtal med Rättviseförmedlingen. Nu talar inte du om filmen jo, specifikt. Nu kommer jag hur jag gräver där jag står. För jag är också den minister som har ansvar för flest tillsättningar. Under de här 4 åren så är det ungefär 400 personer jag ska utse. Det är väldigt många. Det är ett stort ansvar att de som jag utser faktiskt är de bästa. Att de har den rätta kompetensen. Mm. Men oj vad det väckte obehag hos människor som är vana vid gräddfiler. För att man är kanske vit kvinna i 50-årsåldern och då tycker att man har rätt till alla kulturplatser och poster. Oj ska jag också säga vad viktigt det är för att i förrgår, återigen måste jag hänvisa till DN, så var ju en rapport om bristen på mångfald inom kultursfären. Ja. Men jag menar, Salma, att bygga ihop ett land. Hur vågar vi utsätta vårt land och våra institutioner och det som gör oss för en granskning av vilka som faktiskt har makten? Har vi de bästa på de bästa positionerna? Har vi den rätta kompetensen? Mm. Men jag blir ju kallad till interpellationer var och varannan minut och får skriva. Det här har ju växt så mycket så att jag nästan trodde att det var ett skämt från början. Att många blev så hotade av att jag ville bredda urvalet. De vill inte ha konkurrensen. Ja, men jag vill också säga att det finns ju en dimension av det här som är komplex. Därför att filmens berättelser, det är ju det som är det som sammanför oss. När man ser en film och känner igen sig och man kan mötas. Man känner igen inte bara sig själv utan man kan vara så här. Aha, vi har precis tidigare på eftermiddagen visat filmen om Katarina Taikon som är en dokumentär som beskriver Sverige från 60-talet till 80-talet ur ett romskt perspektiv. Det är ju någonting helt annat. Folk satt ju här och grät därför att de faktiskt inte har drabbats. Och det är ju det, när konst är tillräckligt stor så drabbas man. Och då är ju utmaningen att den film som vi mest ser är lång spelfilm och dokumentärer. Och dokumentärerna ser vi kanske främst på tv, men nu ser man ju också att det finns, jag tror till exempel att Katarina Taikon kommer gå alldeles utmärkt på bio därför att det samlar oss. Men då är det ju det att vi har inte tillräckligt mycket pengar att både släppa in alla nya röster, och då menar jag naturligtvis inte alla, vi säger 90% nej. Men släppa in de nya berättarrösterna som inte har varit privilegierade, som är underrepresenterade. Och det är ju superviktigt att vi gör det. Men vi har ju också etablerade röster som vi inte bara kan spola ut med badvattnet.
Och vi fattar... Alltså, man har sagt att vi ska spola ut några med barn. Jo, därför att det är också så att du kan inte säga... vi har 14 stödbeslut om året som vi fattar. Ja, du menar att alla kan inte få allt? Nej, och då blir det så. Men. Hur många... Ja, men det är verkligen en utmaning att få de här nya att både komma in och etablera sig och samtidigt vårda det... kultur- och konstarv som vi har. Ja. Och de måste kunna samsas. Men det går inte med hur lite pengar som helst. Nej, absolut inte. Nej, det har du rätt i. Nej. Men varför ska de här alltid polariseras mot varandra? Nej. Det är svårt att hantera. Det här blir jag polariserar mot finansen. Men det här måste vi ju klara av. Ja, med... Klarar vi inte av det här, då kan vi ju lägga ner så här. Är det på varenda politikområde? Ja. Men varför ska det alltid sätta små grupper mot varandra? Ja, vi skulle ju kunna tagit in nya om det inte var för att vi också måste bevara det här. Vi ska väl klara av att göra båda? Ja, men vad är problemet? Jo, problemet i det här är... Ja. För vi, måste jag säga, jobbar otroligt mycket och jag möter ju precis samma sak. Ni får ju höra nu att vi har tappat fokus för att vi släpper in... Men har ni tappat fokus? Nej. Nej, men de säger det. Ja, men de säger och säger. Låt dem säga. Men jag håller helt med. Men det är inte bara att göra. Nej, det kräver. Det är svårt, men om vi hela tiden, jag vet. Men vi kommer fortsätta. Ja, det hoppas jag verkligen. Jag hoppas att de filmar det här. Ja, det gör de. Och du gör det bra. Nej, men alltså det är en utmaning. Ja. Och då menar jag att politiken, och jag menar inte du för jag vet att du menar allvar, men jag menar alla andra politikområden måste förstå att vi lever i en postkolonial västerländsk verklighet där vita människor har fått berätta alla berättelser. Och om vi tror att vi bara ska kunna säga så här många har vi tittat på och det här många krävdes för att ha kvalitet och egentligen var bordet så här stort. Och nu får du helt enkelt, ja, ni ska in här ni också. Vi har ingen skuld till er minsann, utan nu får ni bara samsas här. Vi har en skuld mot de underrepresenterade rösterna som jag tycker att staten ska ta ett ansvar för. Vi måste ha mer pengar för att fler ska få berätta sina berättelser. Så kommer de alltså få mer pengar för att fler berättelser ska komma ut? Det är ju inte bara Alice vi ska övertyga. Jo, men leverera ett löfte nu. Kom igen! Ja, nej, jag kommer inte leverera det löfte. Men den problembilden som du beskriver, då förstår jag. Och den är helt rätt. Men vi kan ju inte låta bli att agera. Självklart dels bara för att människor tycker. Nej, de kommer tycka. Mm. Ja. Och dels kan vi inte heller låta bli agera bara för att vi inte har alla pengar i hela världen. Vi måste ju våga göra ändå och kunna försvara det vi gör och berätta varför. Och sen ta de där konflikterna vägen. Hur mycket har förändrat i vårt samhälle för att vi bara, nej men vänta lite nu, för att om vi ska kunna göra det måste vi ha ännu mer så att vi kan täcka in allt. Så kommer det aldrig. Men vi kommer aldrig få så mycket pengar som vi vill ha. Är det ju naturligtvis. Och det kanske vi inte ska ha heller. Men däremot så tycker jag verkligen att det finns en stor anledning till om man vill ha en ökad mångfald att fundera på hur mycket mer får det kosta. Ja, och så är det inom hela kulturområdet. Absolut. Det är inte bara film, så är det med teater, med dansen. Alltså med bildkonsten. Alltså. Jag har ju samlat en massa frågor här och jag vill också att ni börjar vifta. Ni vet, jag har så många frågor så jag vet inte riktigt hur vi ska hinna med. Men ni får väldigt gärna vifta för det är alltid lite roligare med live. Där ni vet, fråga. Mikrofonen kommer till om det här med 50-50 så här, när det gäller jämställdhet och fördelningen av pengar och vad ni säger om detta. Behöver du vatten? Finns det lite vatten kanske här i Visby? Så varsågod Anna, du kan ju svara, börja med att svara på detta. Ja, alltså det är ju som det ser ut just nu så har vi ju under 2014 nått målet att fördela medlen 50 lika just 2014. Jag menar ju att man inte ska stirra sig blind på ett år. Man måste titta över tid. Vi fattar som sagt väldigt få stödbeslut. Så att vi måste alltid jobba med det här. Jag menar också att jämställdheten är en väg till högre kvalitet. Och det är precis också vad en breddad representation är. Genom det får vi ju högre kvalitet därför att vi har fler som pratar och utmanar varandra. Så att jag vet att jag får höra hela tiden att Anna, hon pratar ju bara jämställdhet, vilket verkligen inte är sant, men det är precis det du upplever. Det är så läskigt det här med att den som har varit privilegierad inte längre kan känna sig säker. Så att man vantolkar fullständigt. Vi har helt enkelt haft fokus på att hitta kvalitet och inte gå på de gamla vanliga kompisarna. Och det har ju skapat
kvinnliga filmskapare som under de senaste 5 åren har fått 70% av alla guldbaggar, som vinner priser internationellt därför att de skapar någonting som är nytt. Det nya är inte att de är mycket kompetentare eller bättre regissörer. Det nya är att de ger nya perspektiv. Mm. Och det är precis vad underrepresenterade röster i övrigt också måste få chansen att göra. Därför då blir världen, titta återträffen. Alltså det är en film om mobbing, det har vi väl sett förr. Men vi har inte sett det på det här sättet. Nej. Ja, precis. Jag håller med. Och jag vill verkligen betona det som vi har talat om nu, men det tål att sägas om och om igen. Alltså, för att vi vill skapa förändring, för att vi vill något mer, betyder ju inte att vi kastar ut barnet med badvattnet i det som upprätthåller de kvalitativa aspekterna som vi vill också främja i det som har varit. Det är ju A och O. Och det här är, återigen, detta är grannlaga. Det här kräver en massa kompetens. Och det kommer vi ju bli bedömda utifrån. Hur lyckades vi med det? Slängde vi ut allting och bara skapade det? Nej, för det är ju inte det vi ska göra. Men man blir ju trött på att man ständigt får det kastat i ansiktet att det är det vi gör. Nej, vi kommer inte göra det. Och det får ni ju granska oss för. Gjorde vi det eller inte? Mm. Och nu har mikrofonen hamnat längst bak i rummet. Hej, vad heter du? Får väldigt gärna presentera dig. Jag är den busiga killen i klassen som sitter längst bak. Kastar snus. Nej. Hej, Per Strömbäck heter jag. Jag tänkte inte ställa en fråga om jämställdhet. Jag är sakkunnig i digitala samhällsfrågor i film- och tv-branschens samarbetskommitté. Och det är alltså parterna i filmavtalet. Sen sitter jag också i styrelsen på Filminstitutet, men det är inte i den egenskapen. Det säger jag bara för att ni inte ska tro att jag döljer någonting om det. Okej, nu till frågan. Olovlig spridning, olaglig konkurrens är en enorm kostnad, en utebliven intäkt för svensk film. Vi gjorde en kartläggning här om veckan som visar att värdet på den film som sprids olagligt är över 800 miljoner kronor. Eller rättare sagt, det hade varit 800 miljoner kronor om den inte hade varit tillgänglig i de olagliga kanalerna. Statens bidrag till filmavtalet idag är 200 miljoner kronor. Så värdeförlusten, de uteblivna intäkterna som vi hade kunnat använda för att göra film, är mer än 4 gånger så stora som hela statens bidrag till filmproduktionen idag. Och där får det väldigt, jag säger inte olovlig hantering som en omskrivning av piracy eller olaglig konkurrens som en omskrivning av piracy, utan olaglig konkurrens är den korrekta beskrivningen, för idag är det kommersiella aktörer som agerar med konsumentvänliga tjänster som är snarlika de lagliga och som försöker tjäna pengar på film fast utan att förhålla sig till rättigheter och inte betala moms, arbetsgivaravgifter och sånt. Så det är en storskalig olaglig konkurrens. Det finns inget av det här liksom romantiska, anarkistiska skimret som kanske omgav piraterna sen. Det här får kraftiga konsekvenser. DVD-fönstret, som brukade vara en stor del av filmens finansiering, är nästan utraderat. De svagaste aktörerna, de som drabbas hårdast, film- och tv-producenternas långfilmsskaparmedlemmar, tappade 24% av sin omsättning 2013. Det ställer högre krav på att kulturpolitiken använder sina begränsade medel till att kompensera för det här bortfallet och så vidare. Ändå ser jag, det enda jag ser i 168 sidors departementsskrivelse om framtidens filmpolitik, är att vi ska sluta öronmärka pengar till åtgärder mot olovlig spridning. Och då är min fråga till kulturministern, är inte det här en viktig filmpolitisk fråga? Ska vi tolka det som det? Tack för det. Jag tycker det är en oerhört viktig filmpolitisk fråga. Det är helt oacceptabelt och jag tycker verkligen om det begreppet också, olovlig konkurrens. För här har vi en jätteutmaning som vi inte kommer lösa på 1 år, utan det här kommer ta tid. Men det är en av de stora utmaningarna, skulle jag säga, filmpolitiskt och kulturpolitiskt, alltså olovliga konkurrensen. I den skrivelse som vi har skickat ut så talar vi om några sätt att möta på. De kommer inte vara tillräckliga. Vi behöver agera på många plan, på andra departement än på mitt. Det pågår ett par rättsfall just nu som kommer vara väldigt viktiga att följa, utfallet av dem. Bli ett underlag för den framtida politiken. Vi för diskussioner mellan justitiedepartementet och kulturdepartementet på ett sätt som är väldigt intensivt kring de här frågorna, därför att vi just ser det du beskriver, det här tappet och vad vi ger och sen vad man faktiskt förlorar och som urholkar branschen. Så det här är absolut en av de viktigaste frågorna. Vi diskuterar också det förstås på EU-nivå eftersom
den är ju också gränsöverskridande, så det är ytterligare ett steg. Det vi skriver i det vi har med är ju det här kring visningsfönsterna, som är ju ett sätt att kunna i alla fall motverka delar eller någon del av det här tappet. Så det finns ju med i skrivelsen. Det korta svaret på din fråga, det är en oerhört stor och viktig kulturpolitisk och filmpolitisk fråga. Tack så mycket. Nästa fråga. Ja. Hej. Hejsan, vad heter du? Jag heter Lennart Wiklund. Vem är jag du? Jag är väldigt orolig för svensk film. Varför? Därför att jag, talar om var jag kommer från, så att jag hellre döljer något som inte som Per. Jag jobbade 12 år som vd för svensk filmindustri. Jag har suttit i styrelsen för SFB och SF i många år. Jag har suttit i SFI-styrelse, jag har förhandlat filmavtal 3 gånger. Och jag är nu ordförande i Svenska Bio som driver den här fina biografen. Och jag är dessutom ordförande i medieföretagen som de flesta medlemsföretagen är parter i avtalet. Maktkoncentration. Ja. Ah. Och jag jobbar också som rådgivare. Och jag är en man och 65, så ni förstår själva hur jag ligger till i den här sammanhanget. Men jag vad menar du med det? Som rådgivare. Vad jag menar med det? Vad sa du? Vad sa att han är man och 65, man och 65 så han ligger illa till. Illa till? Du har haft all makt i världen alltså. Nej, jag har inte mycket makt. Men du är väldigt maktlös. Rabblar i 48 titlar, kompis. Ja. Jag pratade om var jag kommer ifrån och jag vill bara försöka beskriva. Varför jag är orolig för svensk film, det beror på följande. Jag tycker att filmavtalet är en unik konstruktion. Därför att, och jag förstår problematiken med filmavtalet. Jag själv beskriver den som en triangel som numera står på sin spets snarare än bas. Så det finns väldigt mycket problem. Men filmavtalet har haft en unik ingrediens. Det är att det har varit ett samspel, en symbios mellan kulturpolitik och kommersialism. Parten i avtalet har gjort ett gemensamt åtagande. Och det åtagandet har inneburit att de kommersiella aktörerna har tagit en massa beslut som man tycker lever i avtalets anda. Jag själv har med tagit beslut om att investera i filmer där vi sagt att det här känns viktigt. Vi kommer inte få tillbaka våra pengar, men det är en del av avtalet. Och jag har varit med och diskuterat lansering och produktion av filmer och allt möjligt. Jag tror det var en viktig del av svenska filmens liv och jag tror det var kärnat svensk film väl. Det finns säkert många här som tycker att branschen kunde ha gjort mer. Det finns säkert rätt till den trafik i kritiken, men jag tror att det finns anledning att fundera på vad det har betytt och hur det kommer att se ut framöver. Därför att vad vi talar om här, det är ju ingen som nämner det faktum att vad Alice Bah Kuhnke planerar, det är en chockhöjning av moms på biograferna. Det kommer få en massa konsekvenser som jag är jäkligt orolig för. Det ena är att vi får höjda priser på biografbiljetterna, vilket i de länder där det har gjorts förut, Spanien och Frankrike, har lett till lägre besökssiffror. Det kommer leda till mycket mindre investeringar i svensk film. Man ska komma ihåg att även om 200 miljoner är mycket pengar så är det en bråkdel av den totala investeringen som finns i produktionsmassan. Det kommer leda till att tynga fram mycket mer rationella beslut eftersom det inte längre finns en ekonomisk möjlighet att hjälpa till och det finns inte heller ett åtagande. Och därför tycker jag det är synd, därför att vad kulturministern nu går iväg mot, det är någonting som är polarisering. Och det är lite märkligt för en kulturminister som sitter i någonting som kallas samarbetsregeringen börjar med att upphäva ett samarbete som faktiskt har tjänat filmen väl. Jag tycker det är synd. Samtidigt tycker jag det är svårt att riktigt förstå vad ni vill. Och min fråga till kulturministern, jag har en till Anna sen också, det är vad vill ni åstadkomma? Därför att jag såg ett brev som statssekreteraren har skrivit. Där skrev han på första sidan att regeringens bedömning att det finns inga förutsättningar för ett nytt filmavtal. På den sista sidan uppmanar han branschen att komma in synpunkter på hur ett nytt filmavtal skulle se ut. Så min fråga till kulturministern är man intresserad av ett nytt filmavtal? Och innebär det att man i så fall är beredd att ta tillbaka den här chockhöjningen av momsen? Eller är man intresserad av ett ny sorts filmavtal? Mm. Och i så fall, hur ser argumenten ut för det? Tack och den mycket. Andra frågan till Anna, bara väldigt snabbt. SFI är ju det verktyg som avtalsparter har valt för att förverkliga filmavtalet. Och det har gjort att SFI har fått en väldigt central roll i filmens värld. Jag tycker det har varit väldigt värdefullt. Och jag tror att avtalsparterna har velat stödja detta. Nu finns ju en uppenbar risk att SFI blir marginaliserat. Att från att ha varit solen i centrum så blir man en av kalla månaderna kring Merkurius. Om man inte får kvar den här samverkan som har funnits. Och jag skulle vilja höra hur du ser på den risken. Tack så mycket. Så, börjar vi med Alice. Den skrivelse som beskriver en ny statlig filmpolitik. Den har förelett av en process som är unik.
Det har sällan om någonsin varit en sån gedigen process bakom en skrivelse som vi sände ut nu på remiss och som vi ser fram emot att ta emot åsikter och förslag om, som vi sen då kan justera utifrån vad som kommer in. Hur det här kommer bli, det får vi ju se i framtiden. Det är då vi får göra den bedömningen. Jag känner mig otroligt trygg i den här processen. Och det känns väldigt bra att den är ute på remiss. Jag ser fram emot att ta in alla åsikter. Vill du ha ett nytt filmavtal, var frågan för er som inte vill ha det? Jag vill ha de bästa förutsättningarna för svensk film. Vi tror inte, och många med mig tror inte, alla de som varit aktiva och bidragit också till den här processen tror inte att ett nytt filmavtal är vägen ut. Inte minst med tanke på att parter var på väg att ytterligare parter var på väg att hoppa av det. Utan vi tror på en filmpolitik som sätter filmen i ett helt annat rum och där vi från politikens håll också tar ansvar för filmen som vi gör för kulturpolitiken i stort. Tack så mycket. Och mitt svar är... dels så tycker jag inte att vi ska se vår roll som får vi vara centrum eller får vi vara en liten måne. Vi kommer ju få hela uppdraget för svensk film och det ska vi göra så bra som möjligt. Sen för vår del är ju en förutsättning att vi gör det tillsammans i en dialog med branschen så att vi förstår branschen. Och jag är också väldigt övertygad om att branschen... vill ha en dialog med de stödmedel som de i nästan samtliga fall numera är fullständigt beroende av. Filmavtalet har ju verkligen tjänat filmen fantastiskt väl när det initierades. Det var ju under en tid på 60-talet när man hade gått från 60 filmer per år och det bara droppade. Och det var ju därför man liksom såg att nu klarar sig inte marknaden själv, vi behöver politik. Och så gjorde man ett samslag. Efter det har ju marknaden utvecklats ännu sämre för filmen som kommersiellt massmedium. Alltså, inte ett massmedium, men att vara kommersiell. Och behovet av de statliga pengarna har ju blivit ännu större. Det ser ju vi att alla pengar vi har är en förutsättning för att biografer ska fungera, att distribution av kvalitetsfilm ska komma ut i hela Sverige, att svensk film ska få ytterligare medel. Utan våra grundläggande stödmedel är otroligt svårt att hitta andra finansiärer. Det är ju ingenting som kommer förändras bara för att pengarna har en avsändare och inte ett antal avsändare. Så att jag vill inte se det som att vem ska liksom vara i maktens centrum. Jag tror att det är, vi kommer få större makt. Vi kommer också ha ett mycket större ansvar. Vi kan inte längre skylla på filmavtalet och säga nej, men det här står ju filmavtalet, vi har ju ingen val. Utan nu kommer vi få verkligen bli utvärderade hela tiden. Hur utför vi vårt uppdrag? Och gör inte vi det i tätt samarbete med en bransch som så desperat behöver våra pengar, då kommer jag bli utbytt. Det är helt enkelt. Ja, och jag också. Får vi se. Då ska vi se. Varsågod, vad heter du? Nej, den där verkar inte fungera, mikrofonen. Jag ska hålla. Jo. Jag heter Peter Fångstam och jag, det är faktiskt min bio vi är på. Jag är vd och huvudägare för Svenska Bio, men jag är också ordförande i Sveriges Biografförbund. Och jag kan väl bara säga till Anna att på biljettpriset så var det faktiskt så att det som Alexandra refererade till var helt korrekt. Det var Svenska Filminstitutet som hade lämnat den uppgiften till Dagens Nyheter den 19 juni. Att Sverige efter Schweiz och Norge har det högsta biljettpriset i världen. Jag kan inte alla och, våra pressvisor. Och det gör ju då också att när man läser den här promemorian där det står på sidan 121 att man antar att de ökade kostnaderna kommer att kompenseras med höjda biljettpriser. Så jag är ju väldigt tveksam till om vi verkligen kan höja priset. Men det som är en stor fråga här, det är att Sverige har ungefär cirka 900 biografer, varför jag säger cirka, för det finns ett antal vilande. Och därför gör statistiken lite osäker. Men säg att ungefär 400 av de här biograferna är vad vi kallar gröna biografer. Och för de som inte känner till det så delar man in branschen i gröna och röda biografer. Och gröna biografer är sådana som visar färre än fem föreställningar eller färre per vecka. Och de har varit befriade för att betala in pengar till Svenska Filminstitutet. De övriga biograferna är röda och anledningen till att det är så här, det var för att särskilja dem så att man olika färger på kassarapporterna förr i tiden. Därför delar vi in det gröna och röda.
Så de här biograferna som är 395 stycken ungefär, som är gröna och visar färre föreställningar, de är, lever på lövtunna marginaler. 160 biografer av dem drevs av Folkets hus och Våra gårdar, och ungefär 230 stycken är övriga, privata, handelsbolag, kommanditbolag och så vidare. Så det står också mycket riktigt även om att de kommer att drabbas hårdast utav den här ökade momsen. Och det diskuteras momskompensation, och exakt hur det ska fungera är ju inte utrett. Så här är min oro. Man driver igenom det här förslaget och sen ska man på något vis hitta något form av stödsystem för de mindre biograferna. Och det måste väl antagligen ner till EU och vända för godkänna, för sådana undantag måste ju på något vis ratifieras. Och det finns ju en risk att de säger nej, och då har ni redan drivit igenom det här. Och då har ni släckt ner 230 biografer i Sverige i de minsta orterna. Så att det är min fråga. Hur har ni egentligen tänkt här? Tack så mycket. Där har ju vi fått ett uppdrag att analysera, och vi har ju analyserat. Och så här är det ju hela tiden. Det uppstår nya behov, och vi syr ju stödsystem hela tiden utifrån behov. Och vi har räknat på korsan och tvärsan, och vi ser inte att det här kommer vara ett problem, utan vi får rymma det inom ramen för de pengarna som vi får från staten. Det finns ju i filmavtalet, som ju slutade faktiskt som ett uppstyckat litet särintresseavtal, där vi har stöd som inte går åt. Det ligger pengar som inte någon behöver längre, men det var den avtalsparten, det var deras pengar, och då har man kvar de där pengarna. Så att vi kommer säkerställa att det här inte drabbar biograferna. Det har ju vi ett uppdrag att göra, och vi har analyserat att vi kommer kunna göra det. Sen har ju vi tittar jag på våran jurist, och visst är det så att det kommer behöva vända i EU antagligen, men vi har ju 1,5 år på oss, och vi jobbar ju alla hela sommaren nu för att liksom säkerställa att allt finns färdigt. Och jag menar, det skapades ett automatstöd som också behövde vända i EU, och det tog ju nästan ett år, men inte mer än så. Så att jag förstår din oro. Du är biografägare. Det är framförallt era biografer, Svenska Bio. Nej, som får en höjd moms. Ja. Nej, okej. Okay. Du representerar dem via Sveriges biografägare. Ja, precis. Så att helt enkelt så är det så. Det där är faktiskt inte ett problem. Men sen finns det andra problem där man kan säga att är 5 kronor en chockhöjning? Jo, men om ni pratar om ändå tillgänglighet och mångfald och bredda och så vidare, en prishöjning kan ju faktiskt också exkludera människor. Då ska man också veta att priserna har ju höjts löpande under de senaste åren utan att det har förändrats, fastän filmavtalet har legat där. Så det är ju inte så att det plötsligt skulle ske en höjning av ett pris som inte har skett på 10, 20, 30 år, utan priset har liksom löpande höjts. Men det är så intressant också, tycker jag, att höra de här rösterna kring de som har då stora intressen av att ett filmavtal finns kvar. Och det tror jag också är väldigt viktigt att ha med sig. Det var sånt som människor sa till mig innan jag beslöt mig för att göra detta, efter den här otroligt gedigna processen. Alice, det finns ju några starkare som kommer bli väldigt, väldigt upprörda och arga, för de har kämpat emot det här. Och nästa, mer eller mindre implicit, eller mer eller mindre explicit, så förstod jag att om man inte är modig och verkligen tror på en förändring och vill skapa de bästa förutsättningarna för svensk film, då skulle det inte bli mycket av, för att det blir ofta protester kring de röster som, två röster som vi har hört här. Men så är det också så att nu är den här skrivelsen ute på remiss, och om man kan svensk politik och ett remissförfarande fungera, så handlar det om att skapa just möjligheter för olika röster och perspektiv att komma in, och sen justerar man utifrån dem om man känner att de argumenten håller. Så ser det ut, och det är därför jag är otroligt stolt över att vi har ett sånt system i vårt land. Mm. Så att det finns liksom tid, kom in med era perspektiv, läs det här noga. Jag älskar den här debatten och diskussionen, men låt det också bli liksom till skrivelse, så att vi har någonting att utgå från, och sen så kommer vi väga det och se, kommer det här skapa bättre förutsättningar för svensk film eller inte utifrån de målen vi har. Så det är inte för sent ännu, man kan påverka. Alla, det är därför vi har remissförfarande, det gäller det här politikområdet som alla andra, men vi är inte riktigt vana vid att hantera
filmpolitiken så som vi hanterar mycket, liksom, i stort sett all annan politik i det här landet. Men nu så ska vi göra det. Mm. Flera frågor? Eller något önskemål också? Alltså, det är bara att passa på, varsågod. Om ni kanske har ett önskemål eller något krav? Ja, jag har en fråga. Jag kallar något som Folkets Hus och Parker, bara väldigt kort. Alltså, om filmen nu är så viktig, det låter jättebra. Varför ska momsen höjas? Varför kan man inte öka de statliga anslagen? Kulturpolitiken utgör ungefär 0,8% av den statens totala budget. Så att det är en så liten del och du vill slå ett hårt slag för filmen. Så varför höja momsen överhuvudtaget? Ja, nu har vi, alltså, att öka den kulturpolitikens budget i stort, det är ju det stora målet. Det har ju säkert flera kulturministrar före mig också haft som mål, men kanske inte lyckats med. Jag lyckades ju i den budgeten som inte gick igenom, ökade jag den med 252 miljoner. Jag kämpar just nu för att se om jag kan öka den igen, eftersom vi börjar på noll igen. Så att det är det övergripande målet. Nu ser vi att vi behöver göra den här momsförändringen för att också kunna finansiera de förändringar vi gör. Men det betyder inte att vi inte behöver öka budgeten till kulturpolitiken i stort. För oron är ju dels som biografägare såklart, vi har gröna biografer och det är som 25 biografer, det kommer slå hårt mot oss. Men risken är ju som jag tänker utöver, vi kommer svara i våra remissvar också, men alltså, öppnar man en liten dammlucka här, jag tänker vi har undantag på kulturområdet för flera andra momsatser på scenkonsten, opera, teater, vi har bokmoms som har 6%. När kommer nästa så att säga höja rösten och säga att men vi likriktar momsen även här på de här områdena? Ser du inte den risken? Nej, det diskuterar vi mycket och noggrant och jag ser inte att det finns någon sån risk över all överskådlig framtid. Mm. Tack så mycket. Och nästa. Varsågod. Åh, det är du igen. Är det samma? Det är... Ja, men han är bra på att ställa frågor. Ja. Bra, varsågod. Du är så välkommen. För ordet. Och då vill jag bara tydliggöra att den här frågan tänker jag inte ställa som representant för film- och tv-branschens samarbetskommitté. Den här frågan ställer jag som representant för mig själv. Alice Bakunke, du säger att det är så viktigt att riksdagen får inflytande över filmpolitiken. Jag undrar om man ska oroa sig för en framtid där vi har främlingsfientliga partier som får mer inflytande i riksdagen och som kanske får direkt inflytande över kulturpolitiken och att de i så fall ska använda filmpolitiken som ett propagandainstrument. Det har vi sett till exempel i vårt västra grannland i Norge att man har föreslagit en filmpolitik nu som ska skildra det nationella arvet eller hur det var. Är det inte en risk att man släpper in den typen av inflytande också? Är det inte i det perspektivet en större frihet för filmen att vara skyddad genom ett avtal så att den inte kan falla offer för det? Tack. Intressant. Ja, jättebra. Väldigt intressant. Och bra fråga. Nej. Det finns många risker med politiken och med vår demokrati. För det handlar ju, alltså, Sverigedemokraterna är valda av folket. Men jag tror så mycket på våra demokratiska verktyg att jag ser det som en mycket mindre risk och osannolikt att det partiet som vill motverka fri konst och styra filmpolitiken till att gå sina ärenden. Jag kan inte tro att de kommer kunna få en majoritet i Sveriges riksdag. Och så goda kontakter har jag med riksdagsledamöter i alla andra partier att jag känner mig trygg i att de kommer stå för grundläggande demokratiska värden och fri konst. Så att, ja, nej, jag hör vad du säger, men det oroar jag mig inte för. Mm. Varsågod, mannen här i mitten. Vill du kanske säga något om det här också, Anna? Nej, men det är alltså, en hypotetisk fråga, men man måste ju ändå nej, men nej, alltså, det är klart att det också är en utmaning när man har årliga budgetar. Och att det vore mycket bättre att ha ett danssystem med en filmlag som, eller som public service har för 6 år. Och det är ju verkligen någonting som jag hoppas att man ser över. Går det att låsa budgetar? Sen är det ju val ändå var fjärde år. Så att man kommer, och det är ju, filmavtalet har ju förhandlats om var tredje år också. Så att det finns ju ingen garanti för någonting. Men det är klart att årliga budgetar riskerar ju alltid att urholka. Och därför måste vi börja på en hög nivå. Mm. Tack så mycket, Anna. Varsågod. Jo, jag
Jag heter Gunnar Sandahl, Folkets hus och parker. Bara en kort kommentar. Inom kulturpolitiken så pratar vi ofta om armlängds avstånd. Är det någonting som har fungerat inom den här filmavtalsmodellen så har det ju varit det att politikerna har tagit vissa beslut kring filmpolitiken. Det har man gjort under alla år. Och sedan har man lämnat liksom filmen som konstform och låtit den hanterats utav branschen ihop med Svenska Filminstitutet. Där finns det en bra idé kring detta med armlängds avstånd. Men min fråga är så här. Jag har läst nu ett antal gånger rakt igenom alla olika förslag. Och jag kanske måste erkänna att det där med framtidens filmpolitik utav de här olika förslagen, vad är det som verkligen lyfter? Jag har inte hittat det riktigt ordentligt. Och en fråga som jag tycker inte jag får svar på när jag läser den, nämligen biografen, det är ju en mötesplats. Det är där vi bland annat ser på teater, vi ser på, eller vi kan kolla konserter, vi kan se film och så vidare. Och då undrar jag vad det gäller kring biografen som mötesplats. För jag menar, konsten behöver gallerier och konsthallar. Teatern behöver teaterhus, musiken behöver konserthus. Men var hittar jag de nya framtidens förslag kring hur vi ska stärka biografen som mötesplats? Jag hittar inte riktigt dem, men jag kanske inte har upptäckt dem i förslagen till framtidens filmpolitik. Jag efterlyser också, det kommer vi skriva i vårat remissvar, att det, just nu är det ju inte så mycket armslängds avstånd i förslagen, för det är ju väldigt detaljerade förslag och det speglar liksom en tid som ser ut just nu. Vi önskar ju att man istället säger, vi vill att ni ska klara av de utmaningarna så att skapa ett system som klarar av att få ut filmen till publiken. Biografen som mötesplats, vi har ju ett stödsystem som fungerar idag som verkligen syftar till att säkerställa att biografen får publiken dit, att de kan få en teknisk upprustning. Och man skulle ju naturligtvis kunna efterlysa en vision om det. Eller så kan man också tro att filmens väg till publiken förutsätter biografen som mötesplats också. Och det förutsätter också att man tar del av filmen på andra sätt. Och det är ju det som man ger uttryck för, att se till att filmen snabbare får en flexibel väg till publiken var den än är. Men det är klart att vi inte ska glömma bort biografen. Nej, precis. Jag tycker att biografen som mötesplats är central i det här arbetet. Alltså som mötesplats och något som vi behöver för att kunna ta oss till filmen och för att filmen ska kunna nå oss. Så det ser jag verkligen fram emot, att det kommer utvecklas på olika sätt. Men armslånga avståndet, det är ju otroligt viktigt. Men varför det finns en detalj, man ska säga, i alla fall en övergripande detaljnivå i skrivelsen, det handlar ju om att när man säger upp ett avtal, då måste man ju försöka förklara eller ge ett förslag på hur det ska kunna se ut istället, eftersom så många har varit missnöjda med avtalet. Så det är därför den finns där. Men armslånga avståndet är ju centralt, och det är kopplat till det jag sa, att konst som inte är fri är meningslös. Så det måste finnas där. Och det hoppas jag också att det finns en tydlig och stor bevakning på, både utifrån politiken men också utifrån det uppdraget som Filminstitutet kommer få. Alltså hur man sedan gör sitt uppdrag och att det finns där. Mm. Jag skulle vilja att vi knyter ihop säcken, fast vi har, varsågod, det var en sista fråga där uppe, varsågod. Ja, hej, jag heter Virv Ivarsson och kommer från Stenlinjen. Jaha, oj, det var, där uppe. Det var damen där uppe och sen är det din tur. Du får vara sist. Ja? Nu. Hej, jag heter Virv Ivarsson och jag kommer från Stränting i Lundagård. Och jag tänkte egentligen bara ställa om den fråga nästan som mannen har uppe ställde. För att jag uppfattar inte riktigt svaret på den. Alltså jag fattar det lite som att du menade att, för nu pratar du mer om risken, alltså Alice Bah Kuhnke, att man skulle få, alltså att främlingsfientliga partier skulle kunna få så pass mycket inflytande att de skulle kunna styra den här typen av politik. Men jag tänker, just om man kollar på att ha antingen ett avtal eller att ha det här med skattemedel, är det inte så att man riskerar att få en större risk att man kan gå in och styra? Om vi nu säger att främlingsfientliga partier får den här graden av inflytande, hade det inte varit svårare för dem att kunna gå in och styra, till exempel mot att man skulle ha mer så här
nationalistisk film om man skulle ha kvar det som styrt av ett avtal istället för skattemedel? Jag vet inte om jag tolkade din fråga rätt. Jo, alltså, för det första, hade det här avtalet fungerat och varit bra eller det bästa för svensk film, då hade vi inte varit där. Då hade inte den här processen inletts av den förra kulturministern för 1,5 år sedan. Så det är liksom själva grunden, ingången. Men jag, återigen så vill jag nog säga samma svar. Det här kommer antas av Sveriges riksdag. Vi kan ju inte på varenda politikområde i vårt land skapa en politik därför att vi är rädda att Sverigedemokraterna ska få liksom 55%. Alltså det är ju helt omöjligt. Alltså så kan vi ju inte agera. Det ligger mot hela min natur som politiker. Utan vi arbetar fram en politik. Men vi kanske måste rusta oss. Ja, ja, precis. Vi måste rusta oss. Men vi lägger fram en politik där vi fortfarande är övertygade om att majoriteten av Sveriges riksdagsledamöter är demokrater och tror på mänskliga rättigheter och alla människors lika värde. Men plus att det är ju så att även filmavtalet har ju omförhandlats och då har ju staten stått för 50% av pengarna. Ja. Det vill säga det är den förhandlingsrösten som oavsett om det är 100% av pengarna eller 50% av pengarna skulle säga vad vill staten ha ut av filmavtalet. Så att det är ju inte så att staten har helt varit utan röst, så att man kan inte motverka heller den parlamentariska situationen. Så hade det varit Sverigedemokraterna där så... Nej, men jag tror att farhågorna här handlar om att man inte kan låta någon kraft kuppa. Men förstår ni? Någon typ av totalitär kraft. Om det finns något immunsystem eller någonting, ni vet, som man kan göra. Då skulle vi önska att vi hade det på hela kulturområdet, för är det någonting, alltså på alla områden, eftersom det finns många sverigedemokratiska krafter som är emot fri konst och yttrandefrihet och ifrågasättande. Så att jag, ge mig gärna om ni åker skriva en lapp om det, också ett recept mot det som kan gå igenom Sveriges riksdag, bring it on. Bra, är ni nöjda med svaret ni där uppe? Ja, tack. Då ska vi se. Och du får sista... Jag heter Erik Broberg och är filmdistributör av svensk, amerikansk, europeisk film. Och har arbetat med filmavtalets vara och icke vara under 25 år. I olika förhandlingar. Och jag kan väl konstatera utifrån min utgångspunkt och mina kollegors utgångspunkt så tror vi att mycket väl att vi kan modernisera, förbättra och förenkla ett nytt filmavtal som verkligen kommer kunna bidra till en kraftfull svensk filmproduktion, långfilmsproduktion. Jag ska inte gå in på det nu, men jag skulle vilja ställa en fråga till kulturministern som mer av klargörande. Du sa att det inte skulle bli mindre pengar till svensk långfilmsproduktion. Är det korrekt? Svensk filmproduktion. Svensk filmproduktion. Inte svensk långfilmsproduktion. Nej, jag sa svensk film. Så det blir mindre pengar till svensk långfilmsproduktion. Nej, så säger jag inte. Jag säger som jag har sagt i flera veckor, kanske månader nu. Vi kommer inte bli mindre pengar till svensk film. Därför att det är så att filmavtalet idag, det baseras ju på hur filmerna går. Ett år går det sämre för filmerna på marknaden och ett år går det bättre. Så det finns en rörlighet i det systemet. Är det något specifikt år här som du tänker ha som norm för att sätta golvet? Jag tycker att du ska lägga mycket kraft och energi på ditt remissvar. Så kommer vi bedöma det tillsammans med alla de andra svaren. Ja, det är 150 remissinstanser. Vi idag tillsammans med biografägarna står för 150 miljoner. De flesta andra bidrar inte med någonting. Men vi kommer komma med vårt remissvar. Ja. Bra. Men det där är väl ändå inte kopplat till kommersiell kraft? Jo, det är kopplat just, det betalar vi SFI-avgift som är kopplat till biljettförsäljningen. Men jag tänkte på remissvaren. De är väl ändå inte kopplade. Alla har väl samma rättighet att göra. Vi skulle kunna ha 100 000 remissinstanser, absolut. Just det. Ja. Ja, hörni, jag skulle vilja avsluta med att få höra. Ni får ett par minuter var att knyta ihop den här säcken och bara helt enkelt vara lite sådär visionära. Och lyfta blicken och se vad ni skulle önska er. Nu är ni ju också alltså den svenska filmindustrins och kulturpolitikens mäktigaste kvinnor. Så att jag skulle vilja höra, vad ser ni framför er? Vad är det, vilken liksom, film drömmer ni om och vilken filmpolitik? Nej, men, jag trivs väldigt bra just här och nu, i det här nuet. Och jag...
Det är otroligt spännande tider. Svåra och därmed också spännande och roliga. Jag ser fram emot hur den svenska filmens förutsättningar ser ut om 10 år och 20 år. Det ska bli spännande att se vilka förändringar som kommer göras. Vi ska komma ihåg var vi kommer ifrån och hur filmavtalet, det hårt kritiserade filmavtalet, såg ut. När jag kom till departementet och fick ta del av de röster och började träffa folk, då fick jag ju en bild som inte riktigt representeras av de röster som vi har hört här idag. Utan det var många som var oerhört frustrerade, som går på knäna och kände att de inte kan göra det bästa av de idéer som de har. Som de tror att många människor skulle vilja gå på bio och se på. Så det är själva anledningen. Det är en lång process, det är en gedigen process. Den är vad vi tror unik i sitt slag. Så vi har lyssnat till väldigt många röster innan vi skrev fram det här förslaget som nu är ute på remiss. Jag ser fram emot att tillbaka det och lägga fram ett riktigt bra förslag. Och hur vill du gå till historien? Vad ska de säga då, Alice Ba? I filmhistorien. Vad ska de minnas av dig som kulturminister? Vilket var ditt bidrag till? Hon gjorde det som alla pratade om, men ingen vågade. Tack så mycket. Anna Särner? Nej, jag ser verkligen fram emot det här arbetet, att inte längre vara bunden av en procentsats i utdelning av pengar, utan att på riktigt analysera hur kan vi stimulera en bättre film. Om 5 år så ska vi ha byggt ett system där vi har kunnat utveckla talanger och utveckla projekt och säkerställa att varje film har de bästa förutsättningarna för att kunna bli en sån film som alla svenskar skulle välja i första hand. När man ska vara en svensk så ska man säga, vad vill du se för film? Ja, jag vill allra helst gå och se en svensk film. Och då kan man sätta ett mål, hur många procent ska göra det om 5 år? För det kommer ta 5 år. Men vi har ju gjort analyser på hur mycket filmproduktionen har faktiskt mått dåligt av det kommersiella trycket, där man har hetsat fram en utveckling, där man inte har gett tillräcklig tid för postproduktion, där filmens idé snarare har byggt på hur man snabbast ska få pengar, snarare än vad är det jag vill berätta. Det ska vi ha en chans att ändra på nu. Och då ska vi också se att alla svenskar ska vilja se en film. Och det betyder att vi har 30% underrepresenterade röster i Sverige som faktiskt inte idag känner igen sig någonstans på film. Det är en fantastisk biopublik som bara kommer strömma till biograferna. Och med mig kommer de säga att hon stod pall den här förändringen. Yeah. Tack så hemskt mycket till er båda för detta. Tack. Och tack till er. Otroligt stort tack också för era insatser och era väldigt begåvade frågor. Tack, hej då!